förlusten med 5-3. Vi får väl se om man har glömt den. Nu är vi i alla fall igång. Sverige givetvis i sina husen Sarajevo. Och det är ganska anmärkningsvärt att just förbundskaptenen ansvarar för både landslag och... Framme till Blackstenius till slut. Det kan kanske komma något farligt av det här. Blackstenius vänder och vrider och lägger in den bollen i boxen. Och där vid boxen stolpen. Och där har vi 1-0 för Sverige. Målskytt Madeleine Janogy. Här är den bosniska försvarsmuren, den höll inte särskilt länge. Och Madeleine Janogy med ett av sina enklare landslagsmål i karriären när hon får nicka in den där bollen i helt öppet mål. Det är precis den här starten som Sverige behöver, att kunna ta sig in i straffområdet och också vara effektiva där. En fin start för Madeleine Janogy såklart, att dels få förtroende från start men också vara så pass hungrig som hon också varit i klubblaget. Starkt av Blackstenius, bara sätta in den på bortre ytan. Ofta svårt att försvara. Fint kombinationsspel där egentligen mellan Kaneryd och Janogy. Ja, Blackstenius här med en helt perfekt cross. Och sen är det otroligt påpassligt, om du säger saga av Johanna vid sidlinjen. Det är Kurchut som ska ta hörnan. Och det är Falk som boxar undan. Rakt ut på Satojevic som... Ja, det här kan bli farligt och ett avslutsläge där ju faktiskt. Fot har hon ju. Stor del i Hammarbys damallsvenska guld förra säsongen. Andersson med hörnan som är inåtskruvad och det är ett superläge för Blackstenius. Rakt framför mål. Men en räddning till slut från den bosniska målvakten Gvozderac. Skönt för henne också att få göra en första räddning i matchen. Tappar bollen i farligt läge och då kan Kafaji avancera. Kafaji, vad ska hon hitta på härifrån? Ja, hon kommer till skott. Men rakt på målvakten. Ja, det där ytan. Den gillar Rosa Kafaji. Det gör hon också, en läskig förmåga att få med sig bollen. Även när den inte alltid studsar hennes väg så är hon kraftfull på det sättet. Lite missförstånd. Det svenska laget och även en misslyckad passning från Bosnien därefter. Då kan det bli farligt när Blackstenius kommer med bollen. När Blackstenius i avslutet på, rakt på målvakten. Det ska man kanske göra någonting bättre av. Här vi ska hon det, men kolla framspelningen från Rosa Kafaji. Ögon i nacken, skarvar den vidare. Passa på att se vad det är som försiggår. Andersson med lång hörna. Jag når nickläget. Sigiotti Olme vänder upp fint och lägger fram den till Kafaji. Kafaji som kan ta ett avslut. På täckande spelare får tillbaka bollen. Och det där är ytterst nära att vara 2-0. Det var knappt att han ser vart den där bollen träffade. Men jag gissar på ribban sett till hur den slutade ut i alla fall. Angeldal. En lång svepande boll framåt. Janogy som nickar fram bollen. Och så är det väldigt rörigt. Framförallt så är det inte mål för att Blackstenius kommer inte till avslut. Är det mer otroligt att det där inte blir mål än att det skulle bli mål? Drar frisparken långt och ja, vad blir det av det här? Det blir ett avslut faktiskt från Maja Hjelt. Nej, det känns fortfarande som att svenskorna söker lite efter sitt passningsspel. Väntar in då. Ingen straff, även om det var en fin aktion från Rosa Kafaji, åtminstone inte enligt den spanska domaren. Jag tycker svenskarna kan bli mycket tajtare i allt de gör, passningsspelet. Och ja, lite bildstrul, inte bara luftproblem utan även bildproblem och signalproblem från Bosnien. Men här ser vi vad det var som hände när alltså Stina Blackstenius då inte kommer riktigt i avslut, eller jo, det gör de där. På tal om Milinkovic framför allt då. Andersson med hörnan. Och det nickas i mål! Och det är Madeleine Janogy som slår till igen. 2-0 Sverige. Är det någon man ska träffa på om det är fot eller huvudspelaren? Mindre roll nu för tiden. Madeleine Janogy är i hög form och visade i samtliga matcher. Är så imponerad över den övergången hon gjort till Italien.
var redan på målprotokollet i sin första match och hon visar ju hur skarp hon är. Madeleine Janogy alltså, 5 mål på 7 matcher i Serie A sedan hon flyttade till Fiorentina. Nu har hon gjort 2 mål i Nations League-kvalet här för Sverige. Och ja, framförallt är en perfekt hörna till att börja med. Janogy som, ja, såklart att hon inte ska så pass ostört få stå där och nicka in bollen om man tänker ur ett bosniskt perspektiv. Nej. Mer heja Sverige. Långt inlägg mot Janogy som nickar på täckande spelare. Framförallt är det dock offside. Hon har varit aktiv, Madeleine Janogy. Sigiotti Olme med lyftningen in i boxen, inte helt dum. Just som är gjort. Och dessutom Filippa Angeldals högerfot som... Ja, strax har vi då paus. Närmare bestämt här när domaren blåser för halvtid. Sverige leder mot Bosnien i Venica med 2-0 efter att Madeleine Janogy gjort på kommentatorspåset. Vad tror du får se för andra halvlek? Ja, men jag som sagt hoppas ju på ett Sverige som gör allting betydligt mycket snabbt. Slår långt upp mot just Janogy som nickar ner bollen rakt ut till Sigiotti Olme som optimistiskt. Schysst gjort från svensk del då. Och en ganska riskabel passning där också. Och ja, där ska hon vara glad, Gvozdera, i sanden. Sverige har etablerat tryck här. Offensivt planat använder den här bollen. Är lurig. I henne i förlängningen. Ser ut som Ambergård kliver rakt in i den positionen. Vi vet ju om från vår report Anna Rydén. Och Kullberg med ett inlägg som så när når Madeleine. Lite ifrån fortfarande kanske, men vem vet. Det är just kanske av kvalanledningar också som det är så viktigt för Sverige att behålla den där platten i A-divisionen samtidigt som det där skottet från Anna Anve går inte är så långt bort att överlista Gvozderats i målet. Absolut inte oävet. Jag tycker det finns en fin kombination mellan Janogy och Anvegård som söker Janogy. Bollen istället i Angeldal. Angeldal som kan lägga upp och avlossa. Och en retur som till slut fångas in av Gvozderats. Även om Stina Blackstenius är framme och hugger. Det är inte helt lätt att fångar det där skottet, men där studsen nära också nu på vänsterkanten. Och bollen in mot Madeleine Janogy istället ut till Kullberg som lägger in den i boxen igen och ny hörna för Sverige. Det här. Ja, ingen dumslagen hörna. Och bollen i straffområdet och Kullberg med inlägget och Janogy med nick igen. Inte långt ifrån att hon gör ett hattrick nickar där, Madeleine Janogy. Också bra av Angeldal att se till att behålla den där bollen i trycket framåt. Kullberg får till ett ganska så spännande skruvinlägg till Janogy. Hade varit, yes. Kullberg och samtidigt Bosnien med ett läge och Nikolic med bollen här. Och hon drar den över från det här läget. Där kan Falk tacka Nikolic att hon inte fick träff på den där. Det är ju ett jättebra förspel här från Krysho som jag tycker har varit det största hotet i den här matchen. Väldigt skicklig individuellt. Hon får ganska rejäl träff och kommer att säga både backlinjen och Jennifer Falk hur man ska parera det. Och hela tiden vara påkopplad och se till att ha rätt höjd och positionering. Och här kommer Angeldal och vi har 3-0 för Sverige. Ja, hon har varit en av de stora förgrundsfigurerna i den här andra halvleken, Filippa Angeldal, och nu får hon skriva in sig i målprotokollet också. Ja, hon är så skicklig, dels på att sätta andra i spel, men den här gången även... Vi får fråga henne över den här, vad säger man, hon firar målgesten, väldigt speciell. Men hon hittar in i en väldigt bra yta och är så skicklig individuellt i sitt tekniska utförande. Snygg skarv. Här är inget snack om saken, ingen offside och sen kan hon placera den så behärskat i bortre hörnet. Hon har ju ett riktigt fint avslut.
Och bra inläggsfot också kan man väl säga där, för att det är så när. Ja, det blir inte mycket närmare 4-0 än det där. Dubbla räddningar på mållinjen från Bosnien. Ja, Milinkovic är ju verkligen viktig där och kommer upp stort i den situationen, men fick ett läge från Sverige. I det bosniska landslaget, nämligen Mina Moshtar som kommer att spela för målvakten Gvozderac. Och ja, där kommer 4-0. Och titta vem det är som har gjort det. Jo visst, Pauline Hammarlund. Välkommen tillbaka. Också fint för Sverige, effekten av att få in nya spelare, få tryck direkt och framförallt då Hammarlund som kan komma in i en position där hon är van, där hon är trygg. Vilken känsla det måste vara för Pauline Hammarlund att ta sig tillbaka till laget först och främst, men också få göra mål på det här sättet. Hennes sjunde landslagsmål i A-landslaget, Pauline Hammarlund som, ja, det där är en väldigt skicklig nick faktiskt, ur ett väldigt trängt läge. När hon ändå får den där på mål. Ja, nej. Det är Nikolic som kommer med en löpning här och har lite yta. Nikolic kommer till avslut också, men då slår den över igen. Läge för Nikolic. En spelare av hennes kaliber som har den erfarenheten hon har. Jag tycker hon gör allting rätt fram till avslutet. Hon förflyttar Sembrant och använder ytan, men får den också på sin... Rytting Kaneryd fram till Anvegård. Anvegård som kan gå in i boxen och sen lägga den där bollen. Ja, det är otroligt vackert av Anna Anvegård. Och vi har 5-0 för Sverige. Ja, mycket märkligt mål måste jag säga. Känslan är, frågan är, ska jag väl säga, om den där hade varit i mål. Om det inte är så att den styrs in, men det känns som att Anvegård kommer få tilldela sig det där målet, och det säger hon nog inte nej till. Nej, det ska ju sägas att utförandet eller resultatet blev väldigt vackert, men frågan är om tanken med den där bollen var just det. Ja, det ser faktiskt ut som att hon menade den där. Det tror jag nog, om jag känner Anvegård. Slutminuten av den här matchen. Bennison. Hitta väldigt fint, hitta Andergård som tar ett nytt avslut. Oj. Det här är väldigt, väldigt, väldigt nära att hitta in till 6-0. Ja, men vilken sekvens av Hanna Bennison vi ser i alla fall för det här laget. Här kan det komma mer Sven samtidigt när inlägget slås mot Rytting Kaneryd. Och där är det slut. Sverige har besegrat Bosnien-Herzegovina med 5-0 i detta första av två kvalmöten för att säkra en plats i Nations Leagues A-division nästa säsong.